Ja, då ska vi fylla på vatten här. 18,3 liter börjar vi med. Ganska exakt. Bra om man sätter på alla kranar. Sen har man en liten app också i telefonen för det här bryggverket. Så man får en timer på allting man ska göra. Då ska vi ställa den här på 72 grader. Den här maltkorgen sen. För att få ut ännu mer socker. Och ännu mer volym. Så då ska vi fylla den med vatten också. Nu ska vi väga malten. Sen ska vi krossa 4,2 kilo. Börjar vi närma oss 4 kilo här. Sådär. Nästan ytspänning där i tratten. Så där då drar vi igång. Det är väldigt mjöligt. Man vill ju ha de här skalen lite småhela så att det blir som ett filter i sig. Men det blir öl ändå, som vi brukar säga. Ja, det är väl det man får tänka. Vi ska ju ligga på 68. Och då har det här programmet räknat ut att vi ska värma vattnet till 72,8 grader. De har nästan 68. Ja, när det där åker dit. Är det ett program här? Ja. 2 veckor jäsning tror jag det var. Och sen typ en vecka på fat kolsyra. Så 3 veckor. Då ska man flippa om den här till mash. Ja. Vi kan göra det nu. Vi gör det. Vi säger att den är Vänta, okej. mash. Pumpen ska av. Sen ställer vi om temperaturen. 68 grader ska vi mäska i. Så måste vi dra upp det här röret lite så att det inte hamnar under ytan. Det är nu det här ska i. Ska vi blanda lite så det inte blir så klumpigt. Man vill inte ha liksom... Både några dagar på knäna och sa bara, nej det kan jag inte göra, sa hon. Det är så jävla skönt liksom. Bra dagen här. Ja. Det är inte så mycket som
ramlar över. Det måste ju ändå göra. Ingen aning. Nej. Det som är lurigt med en pump så här, det är att den suger ner alltihop. Men det är det som är det här hålet i mitten ska undvika. Precis. Vi börjar med där. Det är 60 minuter där. Det blev lite mer där. Det blev 13 istället för 12, men det gör nog inget. Den här mår bäst av att vakuumpackas och frysas in. Nu ska vi koppla bort den här så vi kan ta bort glaset. Och nu håller den här på, all vätska rinner ju igenom där och tar med sig 29,5 liter ska vi ha. Så då får vi se här hur mycket vi måste tillföra. För malten suger åt sig en del av vätskan också. Och från de här 18 litrarna vi hällde i från början så har det bara åkt ner. Jag ser inte riktigt vad den var i närheten nu, men det är ett par liter vätska som stannar i malten. Så vill man inte ha för... Man vill ha ett konstant flöde, men man vill inte ha för mycket som ligger här på toppen heller. Nu droppar det. Nej, ja, vätskan här. Men det... Det får ni brukar ett känt uttryck. Ja, det blir ju ölen då. Ser man här också, det har lite för fint krossat så det har kommit upp i hela pumpsystemet med lite malt. Nu börjar vi närma oss, nu är det 4 grader. Sen får man säga att det är kok. Men det tar ju förbannat lång tid.
Det är sista givan här, 5 minuters givan. Nu är det nära. Och nu är det jätteviktigt att allting som kommer i kontakt är rent. Ja, nu är vi på väg där. Och det här är ju kokande just nu. Och den blir ju... Om det skulle vara några bakterier i kylslingan nu så skulle ju de dö. Så vi låter den här köra i några minuter. Och sen kopplar vi på kylvatten. Och det där är jättevarmt det som kommer ut här nu. För nu möts vätskorna här i. Så det var klart och fint det blev. Får vi se hur mycket det blir. För det kokar inte bort så mycket som jag trodde. Nej, det är mycket bärs. Så här som man ser. Sexigt. Ja. 13. Jag ska se, vad har vi? Du är rädd att loppen lossnar? Ja, men den har jag i magnet. Ja. Sådär, just. Ja. Vad är det där för någonting? Ja, det är en kakburk från Ikea. Och så ett rostfritt rör som går genom den här kakburken. Och det är så här att det här röret är egentligen en diskmaskinsvärmare. Köpt den på eBay. Det ligger alltså ett sån här elelement viret runt det här röret. Så att jag kan alltså ha till exempel vört som passerar genom det här och värms upp utan att jag har någonting annat. Den här är ganska lätt diskad och så. Ja. Så att jag kan ha den här utanför grytan så slipper jag ha någonting i grytan. Så har jag tänkt. Så pumpar jag igenom vörten här. Så sätter jag silikonpluggar, hål i ändarna så här. Ja, de har köpt sådana. Och sen så tillbaka upp i mäskkärnet. Så det är min plan. Det är guld. Ja, guld. Tack. Och där är ju också en sån där STC. Med en annan mjukvara som också Östersundan har gjort. Och den där är lite mer för när du brygger. Du kan ställa in larm för humlegiver och att den ska öka temperaturen och pumpar och grejer. Ja. Han har för mycket fritid. Ja. Jag tycker det är kul så. Ditt bryggverk gör ju egentligen
ja, samma sak som mitt. Ja. Det var det att det är lite mer lättanvänt. Ja. Men det här är ju... Vi har den här kartan. Alltså. Den kanske är något mörkare kanske. Det är så här den ska se ut. Det här är snyggt. Det var snyggt. Snyggt skum och... Det här är jättegott. Tycker du? Ja, jättegott. Kul. Ja, det här är ju en lite mer klassisk IPA känns det som. Men det är en pale ale. Ja, pale ale kanske, precis. Fast den ja. blir lite starkare så den faller inte riktigt in i en pale ale. Men den är klassisk, jag märker att den har liksom den här beskan och humlesmaken, men kanske inte så mycket det här aromen. Liksom. Nu är det liksom bara arom i de här nyaste sån här liksom humlejuicerna. Men det här är ju väldigt trevligt liksom. Nej, kul att gilla. Min öl för övrigt. Det där är rätt nice. Ja, Alltså. det är det. Så här gammaldags saftflaska liksom. Det funkar bra på den här tycker jag också.